Hej och välkommen tillbaka. Idag så skulle studenterna i kurslabbet mäta ingångsresistansen i voltmeterdelen av en sån här handhållen relativt billig standardmultimeter. Och det brukar ligga kring 10 megaohm, det brukar anges i databladet för dessa instrument. Men hur kan vi mäta det här och hur påverkar det våra mätningar som vi sen genomför med ett sånt instrument? Och till det så har jag samma uppkoppling här, eller samma försöksmaterial som våra studenter också hade. Jag har en spänningskälla, i det här fallet är det 4 stycken AA 1,5 volts alkaliska batterier. Och så har jag en kopplingsplatta här och så har jag 2 motstånd med 1 megaohm var. Och med dessa 2 motstånd tänker jag bygga nu en spänningsdelare så att vi har vår spänningskälla som är kopplad till 2 motstånd i serie. Vi lägger på batteriernas spänning som jag kallar för U0 här. Och vi kommer mäta sen spänningarna som jag kallar här U1. Och U2, där vi har 2 motstånd R1 och R2. Och R1 har vi sagt är 1 megaohm och R2 ska också vara 1 megaohm. Och nu kan vi räkna ut hur mycket ström vi har i den här kretsen. Så vi kommer få en ström som kommer från batteriets positiva sida. Går genom motstånden och återvänder till den negativa sidan enligt den tekniska strömriktningen som vi brukar använda. Den här strömmen I ges då av U0 delat på R1 plus R2 som är den totala resistansen i kretsen. Och för att kunna räkna ut vad det är så måste vi först mäta vår spänning. 4 gånger 1,5 volt skulle ju ge oss 6 volt. Det brukar inte vara exakt 6 volt. Så låt oss se hur mycket vi har här. Här tar jag den här multimetern för att göra vår första mätning. Den är en auto-ranging Anäng 8008. Mycket bra multimeter för sitt pris. Och så kollar jag vad vi har för spänning här. Och vi har 6,53 volt. Skriver ner det. 6,53 volt. Och då kan vi räkna ut att vår ström blir 6,53 volt delat på 2 megaohm. Det får inte plats här så vi går runt här lite grann. Så där. Rama in min U0 och då får vi alltså att strömmen är 6,53 delat på 2 megaohm. Nu kunde jag slå in 2 gånger till upp till 6 som det är, men jag kan också skriva 2 bara och få resultatet i mikroampere. 1 genom mega är mikro, så då får jag 3,27 mikroampere som den ström som går i den här kretsen. Och nu kan vi räkna ut vad våra spänningarna U1 och U2 skulle vara rent teoretiskt. Det är 2 lika stora motstånd, så vi förväntar oss 2 lika stora spänningar, nämligen att U1 kommer vara strömmen som går gånger R1 och det är alltså 1 megaohm gånger 3,27 mikroampere, så det är 3,27 volt. Och U2 är I gånger R2 och det är också 3,27 volt eftersom det är samma resistansvärde. Så har vi det vi förväntar oss. Låt oss se om det blir så. Så jag tar de här motstånden, jag börjar av benen här så att vi kan sätta ner dem i vår kopplingsplatta
Första motståndet är 1. Sitta på plats här nu. Det är multimetern som piper som vill stänga av sig. Och här kopplar vi det andra motståndet. Och vi tar nu fram den andra multimetern här. Det är samma som studenterna använde i labbet. Och båda har gemensamt att de har ungefär lika noggrannhet. Den här anängen, den är faktiskt noggrannare och har dessutom en full första decimal här. Så den här är lite bättre än den här som är en så kallad 3,5 decimalers display. För vi har 3 hela och sen en siffra här framme som är antingen ingenting eller en etta. Men låt oss se vad den här säger för hela spänningen först, så att vi ser att båda multimetrarna säger ungefär samma sak. Och det gör de inte alls. This is live. Det gör de inte alls. Den här säger ingen spänning alls. Cut. Låt oss se om vi får samma resultat i verkligheten när vi mäter. Jag har de här 2 1 megaohm motstånden här som vi nu sätter in i kopplingsplattan. Så här sitter den ena resistansen och här sitter den andra resistansen. Nu tar jag och låt oss börja med den här multimetern och vi mäter först hela spänningen så att vi ser att de säger samma sak. Den säger 6,54 volt. Vi hade 6,53 med den andra multimetern, men så är den sista decimalen alltid minst plus minus 1 osäker i de här instrumenten i alla fall. Så båda voltmetrarna säger nog samma. Men nu låt oss se vad spänningen U1 är. Och för att mäta spänningen U1 mäter jag alltså spänningen över det övre motståndet. 3,12 volt. Så jag skjuter upp det här. Säger uppmätt. Och då börjar vi med en tenma 72770 och där ser vi att U1 är lika, vad sa jag nu, 3,12? Får vi se, 3,12, 3,12 volt
Och vi mäter även våran spänning här nere. Och den är 3,11. Så båda spänningar som vi mäter är lägre än det vi förväntar oss. Vi förväntar oss att de här 6,53 volten delas jämnt genom två över de här två lika stora motstånden. Men istället så ser vi att vi har lägre spänning. Och det är nu frågan, varför är det så och vad berättar det för oss? Vi har faktiskt kopplat någonting annat än vad vi trodde vi har kopplat. Vi har kopplat, och det stämmer, våran spänningskälla här. Och nu tittar jag bara på mätningen för den undre spänningen U2. Det är samma sak som spegelvänt gäller då för den andra spänningen också. Vi har vår spänning U0 här. Och den här spänningen är faktiskt, som vi utgick ifrån, U0 6,53 volt plus minus 0,1 volt. Sen har vi R1 här, vi har R2 här. Men nu när vi kopplade in våran voltmeter, så kopplade vi även in dess interna resistans. Låt mig kalla det för Rm, mätarens resistans. Och vad händer nu i en sån krets? Vi har en ström I som går i den här kretsen, som går genom första resistansen här. Men nu har vår ström faktiskt två tänkbara vägar. Kallar den här strömmen som går genom resistansen R2 för I2. Och jag kallar den del av strömmen som går genom Rm för Im. Båda strömmar kommer sen återförenas igen här borta och går som hela ström tillbaka till spänningskällan. Och vad gäller nu, vad kan vi läsa av för de här strömmarna? Vi har faktiskt en mätning. När vi kopplar in multimetern på den här underpositionen så visar multimetern att vi har 3,11 volt. Det är vår mätning. Vi har en potentialskillnad härifrån hit, som vi dock hade mätt till 6,53 volt. Så här har vi 6,53 volt. Men om hela den här vägen är 6,53 volt och den här vägen är 3,11 volt, då är sista biten upp här, det betyder spänningen som ligger över resistansen är 1. Differensen, det här är 6,53 volt minus 3,11 volt. 6,53 minus 3,11 är faktiskt 3,42 volt. Och det betyder att här ligger det en högre del av spänning än vad vi hittar här nere. Och detta betyder också att den här resistansen är större än den här resistansen, som inte är konstigt eftersom här har vi hela den här nedre resistansen. För den här resistansen här nere består av två parallellkopplade resistanser. Motståndet är 2 och den interna resistansen i multimetern. Hur kan vi nu med så lite algebra som möjligt lösa den här uppgiften och bestämma Rm?
Och då kan vi faktiskt titta på vad situationen är. Vi har 1 megaohm i resistans på båda platser. Och det betyder att vi relativt lätt kan räkna ut hur mycket ström som går genom motsvarande motstånd. Den här strömmen som går genom övre motståndet här, I, är lika med 3,42 volt delat på 1 megaohm. Omslag. Och det betyder att det är 3,42 mikroampere. I 2 är 3,11 volt delat på 1 megaohm. Och det är 3,11 mikroampere. Det betyder att det saknas ström. Kirchhoff säger att alla laddningar som har gått genom det första motståndet måste återvända till källan också. 3,11 mikroampere tar den här vägen genom R2. Men differensen som fortfarande saknas, det är den ström som jag har betecknat med IM här. Och IM är alltså 3,42 mikroampere minus 3,11 mikroampere som är 0,31 mikroampere. Och nu kan vi direkt läsa av hur stort RM är. För resistansen RM är en resistans som har sambandet mellan en spänning på 3,11 volt och 0,31 mikroampere. Och enligt Ohms lag så är resistansen spänningen delat på strömmen. I vårt fall alltså 3,11 volt delat på 0,31 mikroampere. Och detta ger oss faktiskt 10 megaohm. 3,11 delat på 0,31 är 10,03. Det här var mikroampere, då blir det här megaohm. Och det är det som står i databladet för den här multimetern också. Men jag har 2 till multimeter som ligger här. Och om vi tittar hur det ser ut för båda dem, låt oss se vad de har för inre resistans. Så, upp med lite anteckningspapper. Och då tar vi först nu den här Anang 8008. Och vi mäter för att se att det är fortfarande samma sak. Den totala spänningen från batteriet och det är 6,53 volt. Så vår U0 är lika med 6,53 volt. Återigen så kommer vi ha samma koppling. Där vi har ett fast motstånd på 1 megaohm, ett till fast motstånd på 1 megaohm och sen våran voltmeter med dess interna resistans RM inkopplat så här. U0 var 6,53 volt. Vad mäter jag som U2 här? U2 är 3,10. Vi struntar i sista decimalen här. Så U2 är lika med 3.
Om jag nu kunde snabbt spola tillbaka så kunde jag läsa av de här värden som jag precis sa. Istället så upprepar vi mätningen 3,10 sa jag precis. 3,10 volt har vi mätt för U2. Det betyder för spänningen här. Och det betyder att U1 är 6,53 volt minus 3,10 volt. Så spänningen hit upp är 6,53. Spänningen hit är bara 3,1 volt. Det betyder spänningen U1 hela resten av vägen är differensen. Och 6,53 minus 3,10 är 3,43 volt. Och eftersom båda resistanserna var 1 megaohm så är strömmen som går genom första resistansen här uppe, strömmen I, är lika med 3,43 volt delat på 1 megaohm och det är 3,43 mikroampere. Strömmen I2 som går genom R2 kan vi beräkna eftersom vi vet att det är U2 delat på R2. Det är alltså den uppmätta spänningen på 3,10 volt delat på 1 megaohm och det är 3,10 mikroampere. Och det ger oss att strömmen som går genom vår voltmeter här Im är återigen differensen. Så Im är lika med I1 eller I bara I minus I2. Det är alltså 3,43 mikroampere minus 3,10 mikroampere. Som sagt, Kirchhoff säger att vi har 3,43 mikroampere som kommer från källan, går genom R1 och sen delar de upp sig till en ström på 3,10 mikroampere och en okänd ström i M här. Men summan av de här är samma som kom in här och som återvänder sen till källan. Så den här differensen är 0,33 mikroampere. Och då kan vi nu räkna ut resistansen som vi har i Rm. För Rm är lika med U uppmätt U2 delat på strömmen Im, omslag. Och det skulle alltså vara, den uppmätta spänningen är 3,1 volt delat på 0,33 mikroampere. Och 3,1 genom 0,33 ger oss 9,4 megaohm. Det ser alltså lite lägre ut än de 10 megaohm som vi har fått först för det andra instrumentet. Men sen är frågan hur noggrant är våra mätvärden. Och vi har osäkerhet på den sista decimalen här. Vi har osäkerhet på den sista decimalen här. Och de fortplantar sig. Så med det i bakhuvudet så är det här 10 megaohm också, som faktiskt står i databladet för den här multimetern också. Varför tar jag en tredje multimeter nu? Ja, för att visa att det kanske är inte alltid som man tänkt sig.
Och då tar jag den här multimetern som vi köpte till en kurslaboration förra året, 2021. Och den ser utförande väldigt likt ut våra andra multimeter. Här har vi ingen tillverkare ens som vill ha sitt namn på på framsidan här. Det kan ju vara en indikation om någonting, jag vet inte. Men de duger och de är faktiskt inte så dåliga alls som det kanske låter nu. Jag ska nog öppna och titta och jämföra multimeter snart på den här kanalen också. Det är någon plan som jag har haft ganska länge. Men låt oss se vad den här multimetern ger oss. Så först mäter vi hela spänningen i vår krets. Så vår krets återigen och som alltid ser ut så här. Vi har två motstånd. R1, R2. Vi har våra batterier som ger oss en spänning U0. Vår motstånd är på 1 megaohm och 1 megaohm. Och så kopplar vi in vår voltmeter. Här på det undre motståndet. Jag kallar den här resistansen för RM. Nu har jag, tror jag, ritat de här två åt andra hållet, men det här är ju modellen av våran multimeter nu. Så vad får vi för värde för den totala spänningen U0? 6,50 volt. Och vad mäter vi för U2? 2,16 volt. Okej. U2 uppmätt till 2,16 volt. Det är alltså U2 är spänningen här nere. Och U1 känner vi inte till. Vi har inte mätt det. Skulle jag mäta här nu, så kommer jag också få, ja, det här är 2,17. Och en mätning till. Och kolla, nu har jag 2,16 här. Var det verkligen 2,10? Eller är det 2? Nej, 2,16 var det ju. Förlåt, 2,16 har vi här. Och 2,16, 2,17 har vi här. Men de här är inte samtida mätningar. De här 2,17 volten här uppe finns. Men då finns inte de 2,16 volt kvar här nere. För vi ändrar i kretsen. När vi tar vår multimeter och kopplar in här uppe, så ligger ju RM parallellt R1 och inte längre parallellt med R2. Så 2,16 volt är vår U2 och då säger Kirchhoff att U1 är lika med U0 minus U2. Så vår U1 är lika med 6,5 volt minus 2,16 volt och det är lika med 6,5 minus 2,16 är 4,34 volt. Så här uppe har vi 4,34 volt och här nere har vi 2,16 volt. Återigen så kan vi direkt få ut hur mycket ström som går genom R1. Strömmen I är lika med U1 genom R1. Ohmslag. Och det är alltså 4,34 volt. Delat på en megaohm. Och det är 4,34 mikroampere. Strömmen i 2 får vi när vi ser att vi har 1 megaohm och spänningen U2. Så I2 är lika med U2 delat på R2 och det är 2,16 volt delat på 1 megaohm. Så det är 2,16 mikroampere. Och det betyder att vi har en differens
en ström i M som tar den här vägen, där i M är lika med i minus i 2. Och det är alltså 4,34 minus 2,16. Och det är 2,18. Så vi har en ström på 2,16 mikroampere som tar den här vägen och en ström på 2,18 mikroampere som går den här vägen. Och ger oss tillsammans en spänning över den totala resistansen här på 2,16 volt. Och det betyder att vi faktiskt kan räkna ut hur stort Rm är. Rm är kvoten av spänningen U2 delat på strömmen som går genom Rm. Och det är 2,18. Alltså, ja, strömmen som går genom Rm, alltså Im. Så det är 2,16 volt delat på 2,18 mikroampere. Och det är nästan 1 genom 1 miljon här. Så det är nästan exakt 1 megaohm. Låt oss se hur exakt. 2,16 delat på 2,18 är 0,9909. Så det här är 0,99 megaohm eller ungefär 1 megaohm. Så den här multimetern har bara en ingångsresistans på 1 megaohm. Medan de andra två har vi sett har en ingångsresistans på 10 megaohm. Så de här påverkar våra mätningar mindre. Eftersom de påverkar våra kretsar mindre. I alla fall om vi har höga motstånd. Om vi håller oss med våra motstånd till under 100 kiloohm, så gör vi med de här ett fel som är storleksordningen 1%. Och det är noggrannheten av vår motstånd och det är också bättre än noggrannheten vad vi har vanligtvis i de här mätinstrumenten. Så den här däremot, där måste vi gå ytterligare en 10 potens längre ner i resistansvärden till 10 kiloohm för att komma till samma relativa fel på 1% i våra mätningar. Eftersom de flesta av våra kretsar kommer ligga i 10 kiloohms området så är det inget problem att använda en sån multimeter här i alla fall. En till intressant observation kan vi göra om vi faktiskt försöker fånga eller mäta de här spänningarna samtidigt. Och till det så vill jag visa er hur det ser ut och vad jag menar. Hittills har jag mätt den här spänningen för sig, 3,07 volt, och den här spänningen för sig, 3,06 volt. Och jag sa att jag kan härleda av Kirchhoffs spänningslag vad spänningen över det andra motståndet är om jag känner till den totala spänningen på 6,4 volt. Men om vi nu försöker mäta båda de här delspänningarna samtidigt, då kommer ni faktiskt se en intressant observation som ni förmodligen redan väntar på. Och det är faktiskt att... Ja, det är inte helt exakt samma. Men det är betydligt mer likt varandra än vad det var innan. Oj. 2,98, 3,0 på den högre, 3,25 på den vänstra multimetern. Men titta vad som händer om jag tar bort mina prover från den vänstra multimetern nu. Då sjunker spänningen på den andra platsen. Och detta på grund av att strömmen i hela kretsen kommer att minska. Att de inte visar exakt samma sak här betyder faktiskt att de har inte exakt samma inresistans på exakt 10 megaohm. Och det var ju faktiskt det som vi fick fram också. Enligt våra beräkningar har den här en lägre inresistans än vad den här har.
Stämmer det med observationen nu? Det är en bra fråga. Nej, förmodligen inte. Enligt den observationen har den här en högre ingångsresistans än den där. Hur som helst, det är så vi kan mäta och bestämma den interna resistansen i en voltmeter. Vi behöver en spänningsdelare med två stora motstånd. Och sen kan vi faktiskt beräkna hur de här multimeterna påverkar våra mätningar. Samtidigt, om vi nu vet att de här har 10 megaohm ingångsresistans, då vet vi också vad vi måste göra för att korrigera för det här felet i framtida mätningar.